Vi firar ju några av våra OS-hjältar under den här morgonen. Och en av bragderna utfördes av Hanna Öberg som tog individuellt skidskytteguld och silver i stafetten. Välkommen! Tack! Ja, det väger tungt det du har runt halsen här nu. Ja, det gör det. Ja. Vad härligt. Alltså, två medaljer. Ska vi gå in på ditt guld här nu? Vi pratade om stafetten tidigare. Berätta, när kände du att det här... Nu är det segervittringar. Jag var ju till att börja med jättenöjd med mitt lopp när jag gick i mål. Och, jag startade ganska tidigt så jag visste inte hur långt det skulle räcka. Det var väl först när jag såg att Dahlmeier inte tog in någonting på mig på sista varvet där som det kändes som att det var klart. Och när du kom i mål, vilken var din känsla då? Jag var så himla nöjd. Jag hade gjort det perfekta loppet för mig den dagen. Och, att liksom bara få göra det, sen spelar det kanske inte lika stor roll då hur långt det räcker, men att jag får göra den liksom en perfekt prestation, det betyder ju jättemycket. Mm. Det är inte ofta man gör det. Det beskrevs på många ställen som då, ditt guld där, som en skräll. Kände du själv att det var en skräll? Jag har ju aldrig varit på pallen på världscup eller så tidigare, så det är väl klart att det var oväntat. Men känner du då den här morgonen när du vaknar att nu har jag mycket kraft idag? Nej, men jag kände väl efter, jag hade gjort två bra lopp inledande med sjunde och femte plats på sprint och jaktstart. Och sen såg vi ju Sebastian ta silver på jaktstarten och det var som... Ja, men han visade ju verkligen att det var möjligt och det fick mig att också så här, ja, men jag hann liksom tänka att ja, men jag vill också ha medalj. Så jag var superfokuserad när det var dags för distansloppet. Mm. Vad betyder då de här medaljerna för dig, undrar jag? För att, kan du idag leva på din sport till exempel? Ja, det har jag väl kunnat göra senaste året och sådär, men det har ju varit mycket hjälp av förbundet och SOK. Att vi lever ju förhållandevis billigt när vi är borta på mycket läger och sådär. Men det är klart att det blir väl skillnad nu med det här också. Mm. Så det är en välbehövlig framgång sådär, kan man säga. Kanske för hela sporten också förstås. Ja, men jag tror det ger mycket för hela liksom, skidskytte Sverige att vi får de här framgångarna. Mm. Jag sa förut också till dina kompisar i stafettlaget att jag tycker att det här är en så väldigt bra tv-sport. Det är så oerhört spännande. Vad är det du tror du gör som fascinerar så ändå av just skidskytte? Men det är en helt fantastisk sport med blandningen av skidåkningen som är väldigt krävande fysiskt. Med att då ska man ju helt ställa om och göra någonting med väldigt hög precision och även mental press i skyttet. Och just den kombinationen är ju... Ja, det är kittlande. Ja. Sen, det blev ju... Det är inte bara du som har tagit medaljer också. Din familj, är ni fler som har tagit medaljer? Berätta. Ja, nej, men det var ju så himla roligt att killarna i stafetten fick ta guldet. Och där har jag ju min sambo Jesper. Ja, alltså det var ju kul. Det är ju bra också för familjefriden kanske. Ja. Nej, men det är ju helt fantastiskt alltså. Ja. Du, guld har du tagit här nu och då undrar man förstås, för många är det liksom målet på karriären, det är ju kanske ta ett OS-guld. Du har redan tagit det och du har ju, får man tro och hoppas att du har rätt många år kvar. Mm. Vad har du för mål nu? Ja, det som du säger, det är ju ett mål man har. Och det kom kanske lite, jag uppfyllde kanske lite tidigare än vad man hade planerat för. Men jag känner ju att jag har mycket kvar att utvecklas kring som skidskytt fortfarande. Med, mycket mer fysiska, styrka, teknik och sådana där bitar. Så att jag känner ju inte att jag är nöjd, även fast jag har vunnit det största. Utan jag har ju, jag känner att jag har mycket kvar att liksom, jobba med och uppfylla innan jag är nöjd. Mm. Upplever du att du har levt i någon sorts OS-bubbla nu och nu är du tillbaka i Sverige här? Ni kom hem var det går. Ja, jo precis. Ja, men det som... När man är ur bubblan, hur mycket hur har reaktionerna varit? Ja, jag vet inte om jag kommer ur den helt riktigt än, måste jag säga. Det blir kanske mer när man kommer hem och får landa hemma och så. Men det har ju varit en helt fantastisk tid och det är ju det är overkligt. Det är ju som att... Ja, man får ju vara med om sånt som man bara har drömt om innan. Är det skönt att vara hemma också? Ja,
det är det ju. Det har ju varit helt fantastiskt i Korea, och på ett sätt så vill man väl kanske inte åka hem därifrån, för det har ju, ja, det har varit helt otroligt. Men att få komma hem är skönt då, och få landa och vila lite. Ja, innan. Det är bra att åka därifrån, inte så många medaljer kvar att ta nu. Man säger så, och vilket fantastiskt OS man ser för hela Sverige också. Ja. Hur tänker du kring det? Nej, men det är ju jätteroligt. Vi såg nu att det är ju det mest framgångsrika OS som Sverige har gjort på vintersidan i alla fall. Så det är ju, ja, det är helt fantastiskt. Ja. Du, tusen tack för att du kom hit, och tusen tack för att du tog med dig dina stafettkollegor också. Och tack. Vi älskar att det skramlar så här. Låt det fortsatt skramla också. Ja. Så att,